Hej allihopa. Hjärtligt välkomna hit till den här presskonferensen så här precis i självande tider innan juletid. Mitt namn är Anna Nordström Karlsson och jag har fått förmånen att presentera det här nya samarbetet som vi nu ska presentera. Vi har en tidigare partner som nu kommer att framställa sin helt ny tappning här per den 1/1/2020. Då kommer nämligen stadion att få ett helt nytt namn. Och vi kommer att heta Eleda stadion från och med då. Det kommer se ut ungefär så här. Här uppe på podiet sitter även Niklas Kanén. Men förutom det så sitter också här Emily Kondrup som är informationsmarknads- och hållbarhetschef på IKEA. Samt Johan Halvardsson, du är koncernchef på Eleda Group. Jag tänkte vi inleder med Emily. Hur kommer det sig att ni har valt att ta det här steget, att utöka samarbetet tillsammans med Malmö FF? Det kändes som ett naturligt steg i samarbetet som vi redan har haft. Och nu när vi ingår i en större grupp så var detta helt rätt för oss att gå vidare. Om vi tittar utifrån samhällsengagemanget som finns i MFF så rimmar det bra med vårt arbete som vi genomför var dag. Väldigt spännande. Det är också så att det finns en speciell historia bakom den här logotypen och hur den har kommit fram i samarbete med Malmö FF. Kan du berätta lite kort om det? Nej, men historiskt, precis som vi har pratat om i framtagningen så är det den svarta bakgrunden med den vita texten och vi ser väl att det är en bra inramning på stadion så det ska fortsätta se ut så. Perfekt. Niklas, det har ju varit liksom en process innan vi hamnade här. Mm. Den har ju pågått ett litet tag. Det kan man väl säga. Inte minst Max har väl jagat mig några vänner med denna, tror jag. Det är ju så som ni vet att det är 2 år sedan vi hade en namnrättighetspartner på stadion tidigare. Och vi har pratat med väldigt många bolag, både nationella och internationella. Så processen har varit ganska intensiv till och från. Det man kan säga nu då är, och det är väl mycket tack vare det samhällsengagemanget vi har och den relationen vi har haft sedan tidigare. Men vi ser ju också vikten av vår damfotboll. Den är en klart bidrande orsak till att vi har lyckats få med leda på det här steget tillsammans med såklart den samhällsengagemanget som vi har sedan tidigare. Så vi ser ju, och det tror jag är ledande åtminstone, det har varit så när vi har diskuterat att när Sverige eller när Malmö FF verkar både i staden och regionen tillsammans med näringslivet, så är det en av de här faktorerna som gör att vi faktiskt kan ta ett större samhällsansvar tillsammans med kommuner, region och staten. Så att vi har en rätt så bra mix och det känns som att det kan bli ännu större jämfört med hur det var tidigare. Och sen så tror jag att den internationalisering som också pågår i Eleda, den är ju Malmö FF redan i. Så att där kan vi hjälpas åt. Johan, kan inte du utveckla det lite? Vilken resa är Eleda på? Hur ser du på det sammanhanget tillsammans med Malmö FF? Jo, det är så att Eleda startades 2017 och är ett av de mest snabba växande bolagen inom infrastrukturmarknaden i Sverige. Och nu har vi tagit ett beslut om att vi ska även internationellt gå ut och försöka växa. Och nu i dag har vi skrivit ett första kontrakt med fiberverksamheten i Tyskland som är första resan för oss internationellt. Och då finns det inget bättre lag än att göra detta tillsammans med MFF. Så att vi är väldigt glada för det samarbetet. Toppen. Vi är också jätteglada. Finns det några frågor? Har ni några funderingar? Någonting som ni vill ställa så här öppet? Den finns där. Kan du berätta lite mer om vad Eleda gör? Vad ni, du startade 2017 liksom, och IKEA känner vi kanske lite till lokalt. Men vad, liksom, hur har ni hittat varandra? Vad sysslar ni med? Och hur ser ert samarbete ut? Eleda Group startade som sagt 2017. Och det gjorde man genom att förvärva ett rad av bolag inom anläggningsbranschen i Sverige. Och just nu så har vi 4 regionala bolag. Det är IKEA här i södra Sverige. Det är ett bolag som heter Mark- och energibyggarna från Göteborg. Det är ett bolag som heter Kevab från Värmland. Och så är det ett bolag som heter Salbo Hedsbygg och anläggning. Så är det de 4 regionala bolagen. Vi jobbar ju med infrastrukturmarknaden. Det innebär att vi bygger vägar, broar, järnvägar, vatten och avlopp, fiber och så vidare. Så vi är inte heltäckande inom allting som vi kallar markarbeten egentligen, som vanliga människor tänker på.
Och just nu så håller vi på en ganska stor resa med förvärvstillväxt i Sverige. Och med anledning av att vi vill växa internationellt också, så tycker vi att samarbetet med MFF är fantastiskt. Så att det är vi egentligen ledare, kan man säga. Och vi har ganska stora ambitioner framåt och göra den här resan ännu större. Niklas, 2017 hösten så har ni gjort en massa utvärderingar av vad namnrättigheten var värd. Någonstans över 10 miljoner om året har ni kommit fram till. Utifrån det perspektivet, hur nöjd är du med avtalet ni har nu och hur långt är avtalet? Utifrån mitt eget perspektiv är vi jättenöjda. Det var inte frågan. Nej, jag vet. Ja, jag vill gärna svara på frågan. Ja, men jag kommer inte kommentera nivåerna på avtalet. Utan, och det gör vi ju sällan, det vet ni ju. Så att, vi är väldigt nöjda med hur det här samarbetet ser ut. Och jag tycker att baserat på verksamheten, den planen och den visionen som finns, så känns det faktiskt riktigt bra. Hur långt avtalet är, kan du svara på det? Ja, men det kan vi väl göra. Det är ju minst 5 år. Men det är ju en betydande summa pengar såklart. Jag tänker med Swedbank, var ni öppna, vad det avtalet innehåller? Varför är ni inte det denna gång? Men jag tror vi pratade om det lite tidigare, att vi jobbar ju ändå på en nationell marknad med konkurrenter runt omkring oss. Om vi öppnar i allting som vi gör och vilka intäkter det ger, så är det klart att då visar vi ju rätt mycket. Det blir en konkurrensfördel helt enkelt, som jag ser det. Sen är det ju också så att det inte bara är vårt beslut, utan vi har ju en relation med vår partner och hur de vill resonera och vad de vill visa där. Sen kommer man ju såklart kanske att kunna följa vår intäktsökning i det som vi presenterar för framtiden. Så att det kommer ju inte vara helt dolda siffror, utan det kommer ju synas på ett eller annat sätt, även om det inte är exakt. Fler frågor? Nej. Men då tackar vi så jättemycket. Och så finns både Emily, Johan och Niklas tillgängliga om det finns fler frågor. Tack. Jag kan ha den här.